kan säga allt med ström. Nu är det Gustav som kör. Ja, så han ska köra kontroll. Torquillo skickar i vart. Sorkel. Men jag ska köra lite sol. Ska du? Du kör väl på Builder Pro? Ja. Har du på det? Ska du? Nej. Vad hände? Så. Jaha, jag ska fixa. Så. Nej. Nej. Nu! Här ser sen bra. Kan du stänga av så att man bara hålla in? Det är för. Nej, skit i. Men det är asjobbigt. Det är inget ljud heller. Är ljudet buggat igen? Det kan vara en ny uppdatering som kommer. För du buggar alltid då. Tja, ska vi spela? Vem är det? XX Pro, Fortnite, Play, XX. Vi kanske kan spela. Sen ska vi spela. Vad heter du? Har jag ens dig som fan? Nej, det är väl någon fanboy. Vad heter du på Fortnite då? Skriv! Ja! Det är Harry! Harry! Vem är Harry? En av våra kompisar. Jag har inte dig som friend. Jo, det har jag! Ja, men bästa var den person. Harry the King. Jag heter Harry the King 6. Okej. Okay. Invite han, eller vad man säger. Sen. Fast man hör inte ljudet, det är konstigt. Eller är det någon där? Du kommer nu dö. Kom igen, få honom. Ja, det borde funka. Det är lite svårt när man inte har något ljud. Det där var fett nubigt. Men du får talks. Talk. Tackar jag till min förfrågan ska det stå. Aha. Fyrkant. Harry the King 6. 9. Kong 0. Är det Harry King Kong 09? Är det Harry King Kong 09? Fort! Ja eller nej? Skriv i chatten då. Ja, nej. Ta det 500 år för att skriva ja eller nej. Ta det lugnt, ja. Det har tagit 15 minuter. Ah, nej. Men, gå in där. Jag kör inte till. Nej. Men. Okej, han får damp. Fast du. Jag vill köra. Okej, du kan inte köra än. Du kan köra snart. Eller aldrig. Jag kan invita mig. Invita Fred. Streamen. Fred. Hej då, streamen. Men. Jag skämtar. Ja, bra. Kan vi inte ha den nu? Va? Har du streamen nu?
Hör. Ja. Vad fan ska jag höra? Men hör den när jag pratar. Kan vi inte stänga av så jag Fred kan köra dumma? Okej. Han får damp på strömmen. Tack för att ni har kollat på strömmen. Hejdå. Hejdå.